Sådär! Då är det en massa saker jag ska bestämma här. Jag ska bestämma absolutbeloppet, argumentet, realdel och imaginärdel av det här talet. Då, och då har jag Eulers formel E upphöjt till IV. Det är samma som kos V plus I sin V. Så det här då... Z är lika med 6e upphöjt till pi tredjedelars i. Här kan jag redan nu säga vad absolutbeloppet är. Vi kan skriva svar här längst ner. Absolutbeloppet z det är det som står före det här e upphöjt till pi tredjedelars i. För enligt Eulers formel så kan jag skriva om det här då som cos v plus i sin v Som hjälp av det här kan jag tala om argumentet. Men absolutbeloppet det är en sexa här. Och argumentet. Jag kan skriva arg z. Det är detsamma det som finns här uppe i exponenten tillsammans med i. Det är pi tredjedelar. Så då har jag absolutbeloppet, argumentet, sen realdel z och imaginärdel z. Då måste jag först skriva om det på polär form och sen ta och ta fram vad imaginärdel och realdelen är för något. Men det här då kan skrivas som sex parentes cos' pi, tredjedelar, plus i sin pi tredjedelar så. Så för att titta då realdelen för z så ska jag ta det här absolutbeloppet och multiplicera det med cosinus pi tredjedelar. Och pi tredjedelar har jag här och cosinus för det är en halv. Så det här är detsamma som 6 gånger en halv. Så det är lika med 3. Så jag kan skriva här nere i svaret att realdelen z är lika med 3. Och sen då i maskinärdelen av z Det får jag genom att ta sexan här och multiplicera med sinus pi tredjedelar. Och sinus pi tredjedelar. Det är roten ur 3 genom 2. Så jag har då 6, roten ur 3 genom 2. Talet 6 och 2 det är jämna tal så båda går att dela här med 2. Så delar jag 6 med 2 så får jag 3 här. Så jag får 3 roten ur 3 som i maskinärdel. Så i maskinärdelen av z är då 3 kvadratroten ur 3. Och jag kommer inte att räkna ut något värde till det här utan 3 kvadratroten ur 3 är ett jättebra tal. Så jag låter det vara så.